korruptörer. Alla de är här bland oss. De är exilfeminister, de är romer som har bott i det här landet i 500 år. Och de är födda här, men de är romer och de är utsatta för hedersproblematik, för olika former av rasism och strukturell förtryck. Men de reser sig med sina egna röster och erfarenheter. De stannar inte där. Och det är de som har gjort det här tillsammans med oss. Det här är ett resultat av ett arbete i 5 år nästan, och i olika seminarier som började här faktiskt. Inte i det här rummet, utan det här huset. Det är jättemånga som är med. Jag avslöjar inte namnen, men ni får ju helt enkelt själva lista ut vilka är med. Men vi är grupp 8 med definitivt Irene Mattis som här också delat med sig sin erfarenhet och också gett oss styrkekraften att helt enkelt inte stanna utan bygga på och gå vidare. Och det är också, den rösten är viktig, särskilt nu när vi försöker få feministernas röst att bli hörda. Det viktigaste är inte att de som redan hörs. Det viktigaste tycker jag både inom akademin, inom kulturen, inom politiken. Det viktigaste är att de som inte pratar, men de som har så mycket att ge. Och det ska vi lyfta. För att redan vi vet många andra vad de säger och har sagt. Men de som inte har sagt och hörs, de är jätteviktiga. Och i det här ger vi röst till dem som faktiskt är väldigt, väldigt viktigt i ett särskilt nu. Med tanke på sommarens debatt som ni säkerligen vet, det var ju röster som liknande. De har varit peshmerga och partisaner i Latinamerika, men idag i förorterna, det finns moralpoliser som styrs dem. När vi försökte lyfta de här rösterna så blir vi kallade för rasister och för islamofob och för en massa saker. Att faktiskt inte alla, att en del som det skulle vara skamligt idag om de satt här och vågade ens lyssna på de här rösterna. För att de vet inte, de tysta rösterna, vad de innebär för samhället. De vet inte de här rösterna som inte har pennan att skriva, hur mycket betyder de för kampen, för det sekulära, moderna, svenska, feministiska arbetet och kampen. Och det vi vill bidra med, och det som är viktigt, alla systrar och bröder, det är inte riktigt spridningen, det här är sanning, ni kommer att höra. Och syftet med det är att ja, vi vill komma till skolor, vi vill komma till fritidsgårdar, vi vill komma till överallt där barnen är, för att de ska få veta deras föräldrar och motföräldrar har kämpat, deras systrar kämpar idag. Och vi ska också ge dem mot att ja, vi är i demokratins hjärta, det är Sverige. Om vi ska vara tyst här, då ska de tänka tillbaka, hur kunde man i islams Iran kvinnor resa sig? I Egypten och i Nordafrika, i Latinamerika, bland romer, bland palestinier, bland kurder och irakier. Varför kunde vi inte göra det här? Och det är själva syftet med. Många skulle undra, vad är det här med syftet? Vi vill precis också vara i Sveriges Radio, i direktsändning. Det var inte så svårt att säga vad syftet var med det här. Och det är det med det tänker jag lämna över. Den här läsningen av Peter Hansson får ju kasta helt enkelt säga till om att vilka ni är och hur ni kommer att presentera. Och därefter blir det ett samtal som handlar ut, som många känner att vi kommer att leda det här samtalet. Och det kommer vi några sitta, några som har varit med i pjäsen. Det heter 3 generationer, det är många med i pjäsen, men man har valt att det ska vara några röster från grupp 8 och oss och sen Katja från romerna och så Gulluzar från Varken Hora eller Huvud. Och så har vi Heide och Kristina. Kristina, visst du är här? Ja, ni kommer att kommentera. Alla får säga självklart, och därför har vi också fått 1,5 timme extra. Vi har bett om detta för att det här är väldigt viktigt. Jättehjärtligt välkomna och hoppas att det här blir jättebra. Tack. Jag vill aldrig kalla mig
feminist. Det tog lång tid. Sakta krävde på mig. En rad händelser i mitt liv. Egentligen så tycker jag ju att det viktigaste är att man säger att alla människor har lika rättigheter. Punkt slut. Av alla de här isterna som man kan bli så var det nog inte feminist som var den första, utan nyfikenist och internationalist. Jag såg det orättvisa i att mina bröder fick, min pappa fick. Men inte min mamma. Jag tror att jag ganska länge försökte vara på killarnas villkor. Visa att jag var lika bra som dem och kunde argumentera lika bra som de kunde om olika frågor. Liksom slå dem med bättre argument. Jag blev en kvinna när jag var 8 år. Då har man ansvar för syskon och så vidare, men jag ville jobba. Tjäna pengar, tjäna egna pengar. Jag insåg att jag blev obekväm genom att jag ifrågasatte mycket. Men samtidigt var jag lydig. Gjorde det jag skulle i skolan, var flitig och rent av en pluggis. Jag hade åsikter om allt och sa vad jag tyckte. Min pappa stödde mig och jag älskade honom. För mig tog det ganska lång tid, det där att på något sätt se att jag inte fick göra samma saker som pojkarna. Samma saker som mina brorsor. De var ju äldre, så det var ju klart att de fick göra andra saker. Min mamma sa att regimen består därför att i varje hem finns det män och mödrar som bevakar sina systrar, sina döttrar. Hon är analfabet, men hon är klok. Pappa var radikal, men han var också traditionell och patriarkal. Han hade hög status i vårt samhälle, och det var han som hade makten. Ibland gav han makten till min mamma. Jag hade inte tillgång till ett annat samhälle. Jag insåg att jag inte fick ta mig an samma uppgifter som mina manliga kollegor för att jag var kvinna. Jag gick ofta hem, sent på kvällarna, i mörkret. Jag var rädd, men jag kände att mycket av min rädsla berodde på att jag var kvinna. Rädd för att bli angripen i mörkret. Jag tänkte att eftersom jag var kvinna så var det ingen idé att gå till polisen och berätta om något övergrepp. De skulle inte ta saken på allvar. Ingenstans blev jag riktigt sedd som en individ, som den jag var. Att man inte lyssnade på vad jag sa, det var jag inte van vid. Jag var van vid att man lyssnade på vad jag sa. Och att jag skulle inte behöva upprepa och säga, ja men det där sa jag förut, har ni inte hört vad jag sagt? Att uppskatta och tycka om sin pappa, men ändå kunna ifrågasätta hur han levde sitt liv. Och mamma, hon fick slita för vardagen, att vi skulle få mat på bordet och att hygienen ska funka, att vi skulle ha kläder och gå till skolan. Allt det där, medan pappa kunde roa sig i veckor med sina jaktkamrater, eller vad han gjorde på sin fritid, fast han var en fembarnspappa. Jag kände att jag måste kämpa mycket mer för att det skulle vara lika självklart att jag både har jobb och utbildning. Och att man skulle stå på egna fötter och kunde försörja sig själv. Att man inte skaffade sig barn och var hemma. Jag hade en fattig pappa. Och det enda han kunde vända sig mot var sin egen familj. Han var kärleksfull och så. Men han var frustrerad och fattig. Och när han blev arg tog han ut det på mamma. Han var ung. Inte ens 30 år än så hade 4 barn. Jag minns en gång, jag var kanske 5 år. Och mamma kunde inte värma maten tillräckligt. Då blev han arg och skulle slå henne, men jag tog tag i honom. Kanske så här, jag var liten och sa till mamma, varför lämnar du honom inte? Fast jag älskar honom också. Mamma kom från en fattig familj, så hon gifte upp sig. Och pappa gifte ner sig. Min morbror frågade en gång pappa varför han tillät sin dotter att arbeta. Men pappa sa att han inte hade med det att göra. När dessa fattiga män slår, döljer de det inte. De skäms, men de döljer det inte som rika män gör. Jag har väl fått väldigt mycket av den styrka jag har tack vare min mamma. Att hon trodde på mig så pass mycket. Hon var en människa som trodde på rättvisa. Att behandla människor på ett bra sätt. Och det lärde jag mig genom henne. Är det du som är dottern? Är du dottern? Jag var 13 år. De sa att de skulle mörda mig eller sätta mig i fängelse om inte pappa gifte bort mig. Jag var 13 år och pappa var inte hemma. De kastade ner mig för trapporna och tog ut mig och sa att jag var en skam för byn och familjen. Byns ledare sa att de inte fick ta mig. De gick i borgen för mig tills pappa skulle komma hem. De beväpnade männen så att antingen får pappan gifta bort henne eller också blir hon gripen. Jag var 13 år. Jag satt i husarrest en månad tills pappa kom hem. Dörren var alltid låst, men jag hade en extra nyckel till hänglåset på grinden.
Mamma skämtade och sa att hon skulle sälja kossan och köpa en kalasjnikov. Jag svarade att det finns redan. Och när dagen kommer, kommer jag att fightas för våra rättigheter. Pappa ville inte gifta bort mig. Det var aldrig aktuellt. Jag sa till pappa att, det vet du, i fängelset våldtas man först. För att bli kvinna, sen avrättas man. Jag var 13 år. I bergen fanns persmärga. Storebror Ismael och morbror Rahman samt min kusin Ahmed, de flydde också upp i bergen, de är mina förebilder. Ismael var 2 år äldre och han flydde före mig upp i bergen via vänner och en av mina kusiner skickade jag ett brev. Kom och hämta mig. Det gäller liv eller död. Det är bara dagar kvar. Jag hade redan tidigare försökt fly, men misslyckats. Det var jag och 2 killar, vi kom överens genom hemliga brev och möten. Och morbror Karim sökte och ropade på mig. När vi kom till platsen, och vi kom till platsen där vi skulle ansluta oss till Persmerga, till den delegation som var i området. Men tyvärr var de inte kvar där. Mitt i natten kom en farbror och några kusiner med en traktor och de sa: hela byn vet. De har skickat styrkor till området, du kan inte fly, du måste komma tillbaka. Jag sa att om jag kommer tillbaka mördar de mig. Det var på grund av allt detta som de sökte upp mig snart efteråt. När jag kom tillbaka på morgonen, klockan var kanske 6, till min farbrors hus. Då var hela byn full av militärer. Jag gömde mig där, under jorden där man brukade baka bröd. Så mina släktingar gömde mig. Jag förstår inte varför militärerna inte hittade mig den dagen hos min farbror. Jag var inte rädd för dem, jag var inte rädd för att dö. Jag var rädd för att inte bli en fri människa. Jag ville dö, men jag ville inte dö för regimens hand. Jag ville dö för persmärga. Det betyder för döden. Men de kom tillbaka. Är det du som är dottern? Är du dottern? De sa att de skulle mörda mig eller sätta mig i fängelse om inte pappa gifte bort mig. Jag kommer ihåg att jag var så arg. Och jag tänkte, nu ger jag mig av. Antingen får de döda mig eller så befriar jag mig. Jag skrev ett brev och gick till mina kusiner. De kan öppna det efteråt. Det var mitt i natten, augusti 1987. Jag var 13 år. Mamma var inte hemma, hon var hos mormor. Och min kusins hus låg i andra änden av byn. Då måste man gå förbi stället där regimen vaktar. Och jag slängde min huvudduk, jag bar inte slöja, på dem och sa: Markbar Islam. Det betyder död åt den iranska regimen. Jag sköt dem i luften. Jag sprang hem och mamma hade kommit hem och förstod vad som hänt. Officeren kom direkt, han slog mig och sa: hon ska dö, hon är farlig för samhället. Hon gör precis som hon vill. Hon har de här veckorna på sig och vi kontrollerar varje dag om hennes pappa kommit hem. Det var mitt i natten. 3 stycken var det som kom. Stod på taket och kastade en sten. Det var utegångsförbud. Och vi var alltid bevakade av militären. På vår vägg fanns kulhål. Jag sprang för att hämta en stege och resa mot taket, men jag var bara en liten tjej. Men jag sprang upp på taket. Mamma och pappa anade att jag skulle fly, men de visste inte säkert. De upptäckte mig. Det var fullmåne den kvällen och pappa kom ut och ropade på långt håll: jag vill dö istället för dig. Jag var 13 år när jag bestämde mig och kampen började. Jag tillhörde frihetskämparna, inte familjen där hemma. Hela världen är min familj. Jag har inte mamma och pappa, men de finns inom mig. Men jag gråter inte när jag pratar om syskon, men om mamma och pappa. Jag vet inte varför. När jag lyssnar på en viss musik som jag vet är mamma och pappas musik, då gråter jag. Bomberna föll. Och jag sa hela tiden att jag är 17 år. Jag kände det som att hela världen var under mina fötter. Vi kunde vandra mellan länderna. Men efter kriget så kunde jag inte gå tillbaka. Tillbaks hem. Jag har aldrig köpt idén att genom att vara kvinna har man särskilda värderingar. Att kvinnor är överlägsna män när de har med synen på världen att göra, det har jag inte köpt. Det räcker inte alls. Alltså, att ha 2 kvinnor vid makten, det är jättebra. Men om de bara tar sin del av pengarna och makten, så vad har det med mig att göra?
SC-banken, vad gör den för oss? Alla Wallenberg-kvinnor, vad har de med oss att göra? Vad har de kvinnorna gjort för oss? Vi kan inte förvänta oss bara för att de är kvinnor så ska de kämpa för förändringar för andra kvinnor. Mannen sitter i soffan och försörjer inte sin familj. Kvinnan har högsta ansvaret. Kvinnorna går under, mannen gör ingenting. Det har knäckt många i min generation och tagit både hushållsarbete och jobbat. Kvinnor ska inte diskrimineras för att de jobb de förtjänar. Men argumentet att om vi bara har tillräckligt många kvinnor vid makten så är kvinnofrågan löst, det håller jag inte alls med om. Men vad började det här med sexköpslagen då? Det började med detta som du kritiserar, med kvinnor som tyckte att de var bättre inom kyrkan, läkare. Idén om att kvinnor är bättre kan ju vara en fas. Kvinnorörelsen kan ju befinna sig i en fas. Under till exempel första världskrigets kvinnokonferensen i Haag. Medelklasskvinnor drev den, va? Är klasstillhörigheten ett fängelse? Jag tror man kan befria sig oavsett var man befinner sig. Kvinnor kan behöva idén om att vi är bättre. Eller vi har ett alternativt sätt att tänka för att samla kraft och gå fram som grupp. Att tillåta sig bli en del av systemet och glömma bort att man var kritisk till det är ett svek. Men rika kvinnor startade kvinnohögskola, så pengar är inte dåligt. Jag har ingenting emot makt och pengar, men mest effektivt som ett hot, inte ett samarbete. En effektiv rörelse ska stå utanför makten, men ha effekt på den. Vi har fått daghem, fri abort, medvetenhet om kvinnolönerna och vikten av att vara självförsörjande. Men så kommer en backlash. Som det är att flickor inte får vara med i simning. En annorlunda mur faller ner. Då är det nya gränser som har dragits och man måste förhålla sig till de förutsättningarna. Viktigt är ju att inte hamna i en radikal fundamentalistisk fälla på någon sida. Då särar och splittrar man. Men detta med simhallar för bara kvinnor. Jag tycker man ska få gå dit man vill. Men om mammorna också säger att de inte får. Men med barnen som i skolan så smått börjar lära sig så nytt. När de blir äldre kanske de tillåter sina barn större frihet. 1979 var jag en av dem som organiserade kvinnomanifestationen vid universitetet i Teheran. Den var jättestor. Den är fortfarande en av världens största och längsta. Den pågick i 6 dagar. När jag var 5 år satte jag på mig en slöja på lek. Då blev pappa väldigt arg. Min dotter ska inte bära en symbol för det vidriga kvinnoförtrycket, utbrast han. Mina föräldrar satsade alla sina besparingar på barnens utbildning. När jag var 19 år for jag till England för att studera vid East Anglia universitetet. Och 11 år senare doktorerade jag i engelsk litteratur. Jag kunde ha gjort karriär i England eller USA. Men i mars 1978 flyttade jag hem till Iran igen. Ett halvår senare bröt de första strejkerna mot Shahen. Och kravallerna som följde luckrade upp hans brutala vänner. Universitetet stängdes. Jag och mina kollegor organiserade protestmöten och samlade in pengar till de strejkande oljearbetarna i södra Iran. Det var en fantastisk tid. Plötsligt rådde yttrandefrihet. Folk samlades på gatorna för att diskutera politik och demokrati. Män och kvinnor organiserade sig på arbetsplatserna och i bostadsområdena för att klara det dagliga livet och se till att grannar som hade det svårt fick hjälp. De följde sina mänskliga instinkter och var kreativa och hjälpte så. Det var det vackraste jag någonsin har varit med om. Men ett par veckor senare dök militanta islamister upp på Teherans gator. Prästerna hade gripit makten och de ville snabbt islamisera Iran. Kvinnorna blev fråntagna rätten att ta ut skilsmässa och barnen kom att automatiskt tillhöra mannens familj. Samtidigt sänktes den lägsta tillåtna äktenskapsåldern för flickor från 16 till 9 år. Och varje hustru som gjorde sig skyldig till otrohet kunde med de styrande prästernas goda minne stenas till döds. De sharia-lagar som infördes slogs fast att en kvinna var hälften så mycket värd som en man. Kvinnornas arvsrätt halverades och en kvinnas tyngd som vittne blev 50% av en mans. Den 7 mars 1979, dagen före internationella kvinnodagen, beordrade Ayatollah Khomeini alla kvinnor i landet att bära slöja. Ingen fick gå naken, som han sa. Dagen därpå drog en av världens största kvinnodemonstrationer genom Teheran och manifestationen fortsatte i flera dagar. Jag förlorade mitt arbete för att jag vägrade bära slöja.
Den officiella förklaringen var narkomani och ruttna idéer. Böcker brändes på bål. Studenter och lärare dödades. Mina tankar går ofta till mina föräldrar som levde kvar i Teheran. Och som varje dag tills de dog saknade sin dotter. Jag flydde för mitt liv. Men jag har ändå en obehaglig känsla av att jag svek dem. Jag tog inte hand om dem när de behövde mig. De var ensamma och rädda och jag var inte där. Inte ens när de låg för döden kunde jag besöka dem eller sända en hälsning. Jag föddes i 27 minusgrader, en av de kallaste nätterna i februari 1940. Mamma och pappa kom från statarfamiljen. Varje höst flyttade de. Under depressionen och den stora arbetslösheten i början av 30-talet kom de båda till Stockholm. De var intelligenta och hade kunnat utbilda sig om de bara fått. Prästen i byn hade erbjudit sig att betala min mammas utbildning. Men med 8 yngre syskon i ett fattigt hem gick det inte. Men hon hade kunnat gå vidare. Jag var också duktig i skolan. Jag kunde redan räkna eftersom vi både spelade schack och kort hemma. Och jag minns att mamma skämdes för det där när jag berättade för fröken Nilsson, som läraren hette, att jag lärt mig räkna genom att spela kort. Jag fullkomligt älskade skolan. Att lära sig något, lära sig mera. En slags kunskapsdrift. Och den hade jag nog fått från både mamma och pappa. Och de hade den också. Med deras bakgrund kom ju också en drivkraft. Jag vet att pappa någon gång varit anarkist och slagit en polis på käften, vilket han åkte i fängelse för. Min farbror Rudolf var OS-medaljör i brottning till exempel. Han hade en son som var 1 år äldre än jag. En gång när vi var ute hos dem i Abrahamsberg så brottades vi barn. Vi kom ju från brottarfamiljer så vi lekte sånt. Och jag som var kanske 12 då brottade ner honom. Han var 1 år äldre och mycket större än jag. Och med en pappa som var världsmästare i brottning. Men jag brottade ner honom. På den här tiden var jag i handling feminist. Jag brottade ner min kusin, jag tog plats och åkte ut i världen. Men inte i teori. I kyrkan som var väldigt viktig för mig fanns syföreningar med bara kvinnor. Och jag avskydde det. Det var bara skvaller och moralism tyckte jag. Och mamma var med i kooperationens kvinnogilde. Och det var väl bra för de hade ju en bokcirkel och så vidare. Där träffade hon Moa Martinsson. Med dessa syjuntor. Mamma var ju också med en. Där återigen mest skvaller och sånt. Och jag minns en gång att det faktiskt kom en kvinna från Fredrika Bremerförbundet och ringde på vår dörr och ville att mamma skulle gå med. Men det var jag absolut emot. För jag trodde att det skulle vara samma sak som jag sett och upplevt i kyrkans syföreningar. Ett slags moralens väktare och fördömande domstolar överallt som avvek eller stack ut. Det gillade jag inte. Men jag var ju okunnig. Först på 1960-talet ändrade jag åsikt. Vad som förändrade mig var nog flera saker. Jag gifte mig. Och sen var det jag som lagade all mat och vi hade Clarités styrelsemöten hemma. Jag fick springa ut i köket och koka te och servera alla kararna. Fast det var jag som var ordförande. Och vad det gällde tvätten så bestämde vi att vi skulle turas om varannan vecka. Att gå ner i källaren och sköta den. Men när min man skulle göra den låg den kvar där nere och ruttnade. Och jag tänkte att så här kan det ju inte vara. Jag ville lära mig något och var intresserad av politik, religion, filosofi. Jag slukade all litteratur och jag ville omvandla något till något annat i tänkandet. Genom det arbetande intellektet. Och det man hade att prata med var killarna. Men efter ett tag så bara satt de där och stirrade och dreglade. Och de hörde inte ett ord av vad jag sa. Jag slutade måla mig och jag började klä mig i bylsikt. För de var helt upptagna av sin åsikt. Och alla idéer, politiken, ideologierna, allt det som jag var intresserad av, det försvann. De lyssnade inte. Jag kunde säga vad som helst. Det spelade på något sätt ingen roll. Jag förstod inte det här till att börja med. Det tog mig flera år att förstå. I slutet av maj 68, samma veckoslut som Korus-ockupationen, blev jag den 9:e medlemmen i grupp 8. Jag växte upp med min pappa som var alkoholist och mamma som var mycket deprimerad långa perioder.
Jag och min syster blev omhändertagna av vänner till mamma när hon blev för sjuk. Det fanns två söner som bodde hemma och den yngsta var kanske i äldre tonåren. Det fanns även en annan äldre man också. När jag var 16 gifte jag mig. Jag fick två barn. Den här mannen var äldre, men jag kände att jag behövde lite trygghet och komma bort ifrån situationen som inte alls var bra. Så jag gifte mig med den här mannen. Han var advokat och hade det ekonomiskt bra. Jag gick i skolan i slutet på första ringen när jag gifte mig. Jag blev gravid och fick barn, men fortsatte att läsa och studera lite mer. Alla i min omgivning, så var det, alla sa: du har ett hus, du har ett barn, du ska stanna. Du ska stanna med mannen. Så jag stod ut. Jag fick ett barn till, en flicka till. Två flickor har jag. Jag fick två flickor, men han ändrade sig inte. Jag försökte prata med honom. Varför blev han så våldsam och gav sig på mig och slog mig? Men han ville aldrig prata om det. Han sa alltid ont i huvudet eller jag har inte tid. Så vi pratade inte om det. Jag försökte förstå varför. I början försökte jag verkligen. Men jag var så ung. Jag försökte förstå varför. Varför? Två flickor och han ändrade sig inte. Han fortsatte att slå mig. Han tog bältet och skulle slå henne. Det äldsta barnet som var 4 år. Med bältet. Och han hade slagit mig med bältet också. Inte för att det var första gången. Men han tog bältet och han skulle slå henne. Då var det stopp. Då var min gräns nådd. Då tog jag henne. Tog den lilla flickan som var 2 år. Jag tog dem båda två och flydde. Då var det stopp. Då var min gräns nådd. Jag tog dem till... Jag hade ingen annanstans än mamma och min systers hem, rättare sagt. Min mamma bodde hos henne. Så jag flyttade till dem och stannade där en tid, trots att de sa hela tiden att jag måste gå tillbaka och allt det där. Men då, som sagt, min gräns hade passerat. Jag tänkte aldrig gå tillbaka till honom. Så jag fixade ett jobb ganska snabbt. Jag var 19-20. Jag fixade ett jobb som receptionist och började jobba. Och jag jobbade hela tiden hos mamma och syster. Men en dag när jag kom från jobbet, då hade han varit hemma och tagit mina barn. Han tog barnen och han sa: om du vill ha dina barn så ska du flytta till mig igen. Vilket jag inte gjorde. Han kom hem, han slog mig någon gång också igen. Så det blev liksom jättejobbigt hela tiden. Men jag kom inte tillbaka till honom trots att han har mina barn. Vilket gjorde så ont, för jag visste ju hur han var. Alla visste hur han var. Men jag fattade aldrig hur min syster och min mamma kunde släppa barnen när jag inte var hemma. Det var en chock när jag kom hem och de sa att barnen är borta, han har tagit dem. Jag gick med i gerillarörelsen. Jag hade kontakt med flickorna på helgerna. Flickorna mådde dåligt, de sa hela tiden att de ville komma tillbaka, de ville bo med mig. Och han misshandlade dem också, de mådde jättedåligt och så. Men mina krafter, min ilska, så den använde jag för att jobba med gerillan på det sättet. Jag blev fängslad. Jag blev fängslad, jag blev torterad. Sen hamnade jag i kvinnofängelse under 2 år. Och tjejerna, jag träffade inte tjejerna under den tiden. 2 år. Och det var ju i sig en tortyr. I att tänka på att de var hos sin pappa. Så dum som han var och drack och misshandlade dem. 2 år i fängelse. Sen släpptes de ut och jag släpptes ut. Och så hjälpte faktiskt många mig att kunna ta tillbaka mina barn. På det sättet att jag skulle kunna fly till Sverige. Så jag råddes till att fly landet och ta mina barn med mig och hjälpte till att förfalska personbevis så att de bara blev mina barn till slut. Så det var så jag flydde hit med dem två. Jag kidnappade dem. Jag tog dem en helg när han lånade dem till min mamma. Den helgen hade jag planerat allt. Jag hade arrangerat med pass och allt möjligt, personbevis och så. Så jag tog dem. De gick inte tillbaka efter den helgen, utan vi flydde till Sverige. Jag frågade dem om, och tjejerna sa: ja, vi vill bo med dig, vi vill åka med dig. Jag sa: vi kommer att bo någon annanstans, långt ifrån alla. Vi kommer inte att se någon av de närmsta familjerna igen, så det är bara mig. Men de var så modiga, de följde mig.
modiga. I min värld var kvinnorna oftast modigare än männen. Jag inser själv och ångrar nu som äldre att jag ibland tog fruktansvärda risker. En gång satt jag på en buss på landsbygden tillsammans med min lilla syster. Vi hade hemliga förbjudna flygblad tejpade på kroppen under bylsiga kläder när en soldat kom in och skulle genomsöka alla passagerare på bussen. Jag lyckades undgå bli kroppsvisiterad med hjälp av en man som stödde oss. Men jag har insett att jag riskerade livet inte bara för mig själv utan också för min 12-åriga syster. Jag kan fortfarande få ångest när jag tänker på det. Att jag riskerade min syster för saker och för min övertygelse. Tanken var att vi skulle fortsätta till Frankrike. Min dåvarande man var jurist, färdig jurist, och tanken var att han skulle fortsätta jobba eftersom en del av de här lagarna stämde med hans tidigare utbildning. De här lagarna fanns i Frankrike, det fanns en viss likhet, och då skulle han kunna fortsätta där och eventuellt jobba. Men i och med att vi hade ett litet barn och vi var i Turkiet under FN-beskydd och hon var så sjuk och så för mig... Nej, vi kan inte ta hänsyn ännu en gång till dina önskemål, utan vi har ett barn som är så sjukt så vi måste komma med vilken grupp som än kom. Jag har varit höggravid och då kommer beslut av en man som du lever med, som är min man som är 15 år äldre. Jag är höggravid och han ska fly och lämna landet. Ja, där behöver du verkligen ha egen kraft för att kunna stå på dig, kämpa emot. Eller kunna hantera situationen på ett sätt att inte gå under. Det är liksom beslutat att du ska fly landet när du har ett barn. En bebis som knappt har börjat ta bröst. Än att fly och vandra genom berg på en annans order. Och det är liksom av egen kraft. Det här klarar jag. Det här måste jag klara av. Jag kan inte. Liksom, jag kan inte stå där och stampa. Riskera allt. Det är liksom du. Du kan inte vänta dig att någon annan ska ge dig kraft. Det som gett mig kraft i livet har varit gemenskap med andra. Med familj, med vänner, med kvinnoorganisationer. Möten med likasinnade som delar visioner om gemenskap. En gång sa en kvinna till mig: kan du känna att du har dina starka kvinnor som stora träd bakom dig? Och det kan jag nästan känna fysiskt. Trädet som står där och som jag kan luta mig emot när det behövs. Jättetack! Oj, det var verkligen starka berättelser. Men det kommer att bli lite mer när ni har satt ihop allt. Och det här är ju liksom bara en början. Det finns ju jättemycket mer material. Och vi har bara börjat med att samla ihop allting. Och till idag tänkte vi att det blir de här berättelserna. Men som sagt, det här är bara absolut början. Hur många har ni? Hur många berättelser? Ja. Det är 13 berättelser. Det var jätteunderbart. Jag kände i alla fall mig och alla mina vänner som jag känner som är i den berättelsen. Det är också det som är så skönt. Förra gången jag satt och grät, nu är det också nära. Men det är, ni är så himla bra. Man känner igen sig. Det viktigaste tror jag också är att man känner sig rättvist behandlad. Precis. Men om ni inte har någon direkt fråga så börjar vi med panelen. Ska komma, om ni inte har några frågor just nu. Annars tackar vi så mycket och vi önskar all lycka och vi finns där när ni behöver stöd för att vi ska göra det här jättebra. Och så vet ni allihop, om ni är lärare, socialarbetare, jobbar på Migrationsverket, hos polisen, det är bra att vi redan nu bokar och faktiskt säger att ja, det här finns, det här är viktigt att ni ska, särskilt Migrationsverket tycker jag, ska faktiskt lyssna på, och politikerna. Vi ska komma till riksdagen, jag lovar att det ska. Det gjorde jag med Seven också. Det första jag gjorde, det var att göra något i riksdagen.
För det är ju jätteviktigt att, att de vet om att de här har gjort revolutioner i sina egna hemländer. Och så här kuvar ni inte oss. Det finns en fråga där borta. Ja. Har ni tänkt komma ut i landet också? Det vore ju jättebra, ja. Absolut. Än så länge finns det ingen gräns. Vad har ni? Gå via varken Kora eller Kuba. Ja. Och det finns information och hemsidor och telefon och allt, så vi kommer att gå ut också när den är klar. Gå ut med pressmeddelanden och information såklart. Det är inte ett Stockholmsbaserat. Det här är från Latinamerika till romer och palestinier och Kurdistan. Och tata familjer och Gertrud Åströmer från norra Sverige. Ni vet, hon är med. Det var ju hon som tänkte på direkt. Jag menar, det här finns i svenska hålor också, inte bara i kurdiska och latinamerikanska byar som ni hörde. Jättetack, men då får vi tacka hjärtligt och så får vi... Katja Guluzar och jag med, och så får ni... Röven ihop. Du kanske kan sitta där i så kan du ha koll ibland på... Ser du bra ut? Eller jag tror att det är bra. Vi måste sitta så man ser dem. Så är det någonting
att vara stolt över för de som har gjort det. Men jag skulle vilja börja med att ni går en vända och kort ger ert budskap, era slutsatser utifrån pjäsen och att vi sedan börjar en diskussion. Amine, kan du ta det som första steg och sen gå med den här? Absolut. Ja. I början, det är som sagt jättetack. Det är väldigt underbart, väldigt slagkraftigt och det är igenkännande. Jag instämmer i allt du sa också. Det är både litterärt men också en baserat på verkligheten. Det är vi som har berättat, för att den också gör ändå mer styrka i den. Det är faktiskt inte bara, utan det här är inte en roman, utan det här är berättelse. Jag tror att i början, innan ens jag hörde igen den här andra omgången, hade mina egna slutsatser, men man kan alltid ha andra nya perspektiv med, när man hör mer om detta. Jag tror att det viktigaste, som jag sa, att det är inte att göra, glamorifiera kriget eller allt det så elände som har hänt, utan det är erfarenheter som man ska helt enkelt dra nytta av och bygga vidare på. Vad händer i det här svenska samhället, som jag sa, att det finns så, friheten finns, demokratin finns, lagen är grundad på så sätt att alla är lika värde, men ändå har vi 100 000 unga vuxna, invandrade, unga tjejer och kvinnor som är utsatta. Hur kommer det sig att man inte pratar om dem? När man pratar om dem så stämplas man. Hur kommer det sig att de här kvinnorna har gjort revolutioner i sina egna hemländer? De svenska kvinnorna som sitter här i grupp 8, de faktiskt har förändrat under de senaste 40 åren. Sveriges mäns attityd, som du sa, Anne, lagarna, politikernas attityd, medias attityder, men ändå går det inte att få den påverkat, till exempel. Det är nya som tillkommer. Och man, för det här segregation utanför, jag tror att idag är det väldigt, väldigt aktuellt. Det som vi pratar idag, det är väldigt, väldigt aktuellt att helt enkelt lyfta också de områden där det finns förtryck, de områden där det finns styrka, de områden där det finns faktiskt också elände, ska jag säga. Och hur ska vi göra för att våra produkter ska inte vara på 35 år tillbaka, inte ens Iran, va? Inte ens Nordafrika, va? Inte ens Latinamerika, för att där folk reste sig. Det är mina slutsatser, att hur ska det här påverka det, den här debatten som är aktuell idag, den ska också helt enkelt beröra utan att ha beröringsskräck för själva frågorna. För det är det som man pratar. Man blir skräckslagen. Är jag islamofob? När folk sitter i fängelse, kvinnor i Iran sitter i fängelse för det. Det är inte islamofob. Det är muslimska kvinnor som både har varit utsatta för, men också kämpar mot det. Varför accepterar vi det här för barn under 18 år? Och säger att det är deras eget val. Alltså jag menar, det på varje detalj som lyfts i den här finns det en jättegigantisk diskussion. Och att våga bara ta det. Jag tänkte inte säga mer. Du har ju inte minst förhållit dig till generationsaspekter. Då där. Den är ju detta att alltså vi har ju åtminstone två generationer och kanske till och med nu snart tre av kvinnor med muslimsk bakgrund. Och det betyder alltså att de kvinnor i din generation, de är svenska även i den sociala politiska miljöer som de har vuxit upp och präglats av. Så kan du, det är en av de sakerna som du har reflekterat mycket över, som är generationsaspektet, men du får själv välja vilken utgångspunkt du har nu. Det var en jättebra pjäs, ska ni ha. Men om vi skulle fråga nu ungdomar, om vi skulle spela för att i en skola och fråga de här 15-åringarna, känner ni igen det här? Så skulle de säga ja, för det här pågår fortfarande. Och även om det är tredje generationen, jag är rädd för att det kommer ta tre generationer tid innan Sverige eller samhället överhuvudtaget vaknar upp och räddar de här ungdomarna. Men de ungdomar vi träffar i skolorna som vi pratar med, så frågar vi om de känner till det här.
vet ni att ni är utsatta, eller är ni utsatta för hedersförtryck? De är det, de är jättemedvetna om vad de har för rättigheter. Men det är det här nästa steg, hur ska de våga? Hur tar de nästa steg? Och därför är det så viktigt för oss också att vi redan i skolåldern börjar prata med de här om vad de har för upplevelser. Det är som, jag brukar se det som om vi får en näring om vi odlar de här frön i rätt tid under rätt omständigheter. Vi kan inte förvänta oss att vi ska skörda dem sen. För det ger ingen någon här, det ger inte näring i samhället om inte vi tar hand om de här frön. Men då brukar jag även, när jag är i skolan så backar jag tillbaka och tänker på hur var det när jag gick i gymnasiet och högstadiet, det var 15-20 år sedan. Var det på samma sätt eller har det blivit värre? Och den frågan kan ha inte jag direkt svar på, för jag tänker på 15 år sedan, då pratade man inte om det här. Eller så var det mer, man gjorde det men det kanske var tabubelagt. Och nu pratar man mer om de här, så vi är mer medvetna om att det existerar. Det finns en hedersförtryck. Men då, eftersom vi inte visste då att det existerade, så behövde vi inte tänka på att vi var rädda för någonting. Utan för oss var det, ah, men det är acceptabelt, jag är tjej, jag får inte gå ut eller jag får inte samma frihet som min bror får. Det är som en vardag. Men skillnaden för 15 år sedan nu är att de vet, men de vågar fortfarande inte. Och när vi pratar om hedersförtryck, då tänker jag på som om vi väcker en björn som sover. Ger det konsekvenser av att de blir mer, föräldrarna håller i mer barnen och blir mer traditionella för att heder eller frihet för dem som kommer oftast från de här länderna är något nytt, det är främmande, de är rädda. Vad innebär det om jag ger samma frihet till min dotter som till min kille eller till min son? Vad händer då? Kommer jag isoleras från samhället? För dem är det mer att det är läskigt, de vet inte vad det ger. Och det är konsekvenser, men samtidigt så innebär det inte att vi inte ska prata om det här. För det är hundratusentals ungdomar vi pratar om det här och som utsätts för det här. Så för oss är det jätteviktigt att vi når de här ungdomarna. Vi ger dem mod. Jag tror att det är rädslan som man måste övervinna. Det är en replik i den här pjäsen som jag tycker speglar, jag tolkar det som lite, den speglar en paradox i det vi talar om. Men det är så här, hela världen är min familj. Jag har inte mamma och pappa, men de finns inom mig. Men alltså, man är engagerad i en universell fråga om lika rättigheter. Det är hela världens perspektiv, så att man slåss inte bara för sina egna rättigheter i förhållande till situationen i Sverige, utan det är kvinnors rättigheter generellt. Men samtidigt så påverkar deras relation till föräldrarna. De upplever att man är på avstånd ifrån och samtidigt älskar man dem. Om du förstår dem igen. Men det är just den här isoleringen som ja. Men, för man får fråga om varför, de kommer ju från, om man tänker från föräldrarna, de kommer ju från förtryckta länder. De kommer hit för att de vill uppleva det. Liksom, varför blir de mer traditionella när de är här? För att i själva verket så tror jag att de egentligen i grunden inte vet vad det innebär. Utan det är så mycket prat och det är så mycket fördomar om vad frihet egentligen innebär. Men då tänker man, om när man får höra när man är så här liten i familjen, du är invandrare, det spelar ingen roll hur mycket du pluggar, för du kommer aldrig komma få en bra position, du kommer inte komma in i samhället. Ja, visst, då får de växa upp med det. Och sen så tänker du, då kommer de inte direkt in i, med tanke på vår integrationspolitik också, när de är bosatta i områden där det är överbemannade med invandrarbakgrund. Då tänker de, okej, men jag kommer inte så långt upp. Okej, då får de höra att de ska gifta sig, då måste de göra det. Men om jag gör revolt, då isoleras jag från min familj. Var ska jag vända mig till då? För de har fått höra att samhället hjälper inte, du är invandrare. Och det kommer de inte göra. Och så är det min familj som jag måste isoleras från, och då blir jag ensam. Men då är det kanske bättre att jag lever under förtryck och lugn för min familj. Då har jag en gemenskap. Det är mer så man tänker. Irene, du är då en av de som har drivit den här frågan om kvinnors rättigheter i Sverige. Jag tror nog, jag brukar säga när jag i andra länder träffar personer som är engagerade i sådana här frågor, att Sverige på inget sätt är något paradis. Men trots allt i jämförelse med de flesta andra länder så har det hänt mer i den här frågan om lika rättigheter i Sverige. Jag menar, jag ska gå till mig själv. Ja, det finns saker som man som ung kille skulle kunna säga när jag var tonåren, som inte längre är, åtminstone i de mer
det vill säga tänkande kretsarna, accepterar att det finns alltså gränser som är satta för hur man får bete sig och kvinnor. Och då, jag skulle bara vilja se, hur ser du, min första fråga är, hur ser du som kämpande feminist som har kämpat för någonting som har gett resultat när man nu möter den här nya problematiken som den här diskussionen handlar om? Ja, får jag återkomma till den mot de spörsmål som Gullan tog upp och börja med att säga något om det politiska och det personliga. Alltså. För det personliga är politiskt. Det var ett slagord som jag tror många av er känner igen som togs upp på 70-talet. Och det menar jag är ju inte helt korrekt. Om man med det vill säga att det politiska är samma sak som det personliga. För det är det inte. Men utan det ena så har man inte det andra. Det är två sidor av samma mynt. Och det myntet betalar samhällsutvecklingen. Det hör ihop, men det är två sidor av samma sak och man måste hålla båda sakerna i huvudet samtidigt. Och det hörde till resen där det personliga tar form i berättelser, historier. Och det politiska tar form i åsikter, ställningstaganden. Det är två olika saker, två sidor av samma sak. Och jag hade tänkt säga något då, det personliga först va, och sen det politiska, men jag vet inte om det är snälla. Säg, jag menar, ta dig, låt oss säga om det går 5 minuter, för det tycker jag låter. Ja, jag hoppar lite grann här. Men då kan jag ju bara säga att mina föräldrar, de var ju den tidens invandrare. Och de invandrade till Midsommarkransen. Det var den tidens Rinkeby och Botkyrka. Det var den tidens oroliga förorter. Och de vandrade ju rent bokstavligt. Min far, han grävde kanaler på vägen upp. De kom från statarfamiljer båda. Med stora familjer, fattiga familjer. Gått ut och arbetat när de var 13 år. De lämnade sina födelsebygder, kanske för att skapa ett bättre liv, men framför allt för det var nödvändigt. Det var 30-tal, depression, det fanns inga arbeten, man svalt. När jag växte upp i Sverige på den tiden så var det den mest monokulturella landet i hela världen. 99 av 100 personer var födda i Sverige. Hade aldrig hört om något annat, sett något annat. Stockholm var en liten tyst småstad. Där allting utom kyrkor och biografer var stängt på söndagar. Och affärerna stängde 6 och alla restauranger stängde 9. På den här tiden så var det Arbetarpartiet, Socialdemokraterna, som styrde. De hette så då, Arbetarpartiet, Socialdemokraterna. Och de satsade på folkbildningen, på att bygga ett folkhem och där man skulle ha bra utbildning. Och det blev en blomstringstid för Sverige tack vare den folkvandring som vi fick till Sverige från de krigshärjade länderna i Europa under 50- och 60-talet. Och de kom för att jobba, både kvinnorna och männen. Och lantbrukets kvinnor, arbetarklassens kvinnor, har alltid jobbat. De måste jobba. Och det här, om vi då tar 50-talet. Så min mamma, hon jobbade i pressbyrån och sålde tidningar och mums från 40-talet fram till sin pensionering. Men de tidningar hon sålde, det var Husmoden, Damernas Värld, den typen av tidningar. Och det man predikade under 50-talet, det var husmodens decennium. Lovad vara hemmafru. Som hyllades därför att hon städade hemmet så fint.
Och när mannen kom hem trött från sitt arbete så mötte hon vacker och leende i hallen. Middagen stod redan på bordet. Det här kom ju från Amerika, som förstår. Där kvinnorna tvingas tillbaka från fabriker och kontor där de hade jobbat under 40-talet och kriget. För männen kom hem och då måste de flytta på sig. Och här ser vi, precis här, ser vi hur det dubbla förtrycket tar form, det som vi benämnde på 60-talet. Det handlade inte bara om klass, det handlade också om kön. Sämre löner, sämre villkor än männen. Dubbla arbetsbördor, yrkesarbete och hemarbete och halva betalningen. Påminner det här synsättet som fanns i medierna om det synsätt som finns i förorterna idag. Där kvinnan ska sköta om allt det här, ha dubbla bördor. Kvinnans naturliga börda. Och ni får tänka er in i också, på den här tiden så fanns det inga säkra preventivmedel. Abort var inte tillåtet, annat än av medicinska skäl. Och efter våldtäkt och från 38 års lagstiftning av rashygieniska skäl. Det hade ju inte minst relevans för romernas kultur. Under 60-talet hade vi i Sverige 10-20 000 illegala aborter varje år. Det fanns knappt några daghem. 1970, så sent, var 95% av alla barn i förskoleåldern hade inga daghem. Vem skötte om dem? Kvinnorna fick jobba på nätterna, på helgerna, deltidsarbete. I mitten av 60-talet var jag en av många ensamstående mödrar i landet. Så vi startade grupp 8. Det är bra att ta kampen för sig själv, men kära vänner, det räcker inte. För att ändra något med relevans för många måste vi gå samman. Det är tillsammans, också över generationerna, som vi skapar en bättre värld för kvinnorna, för barnen och för männen. Du får vara med. Va? Vi sitter tre generationer här, va? I förenad kamp. Amine kunde vara mitt barn, Kulasa mitt barnbarn. Och nu till den politiska frågan. Jag tror det var lättare för oss i grupp 8. Vi hade inte bara stora visioner. Vi hade mycket, mycket, mycket konkreta mål. Dagen mot alla, fri abort. Det fick vi i mitten på 70-talet. Bra jobbat, skulle man kunna säga. Men tiden för det var mogen. Och våra kvinnliga föregångare hade förberett marken i över 50 år. Vi hade Fågelstadgruppen på 20- och 30-talet. Elise Ottesen Jensen, Ottar kallad, började sitt kvinnoarbete redan under första världskriget. Hon sa: "Jag drömmer om den dag då alla barn som föds är välkomna. Alla män och kvinnor är jämlika och sexualiteten är ett uttryck för innerlighet, njutning och ömhet." År 1933 grundade hon RSU. Det var dit jag 1965 smög för att ta en test för att se om jag var gravid. Grupp 8 blev en framgångssaga. Men därför att marken var förberedd av alla dessa kvinnor som hade kämpat i över 50 år. Och därför att våra tankar och idéer och brytningen mellan 60- och 70-tal drog som en tsunami i Sverige. Alla gick ner, och det var många. Och alla var tvungna att gå igenom en studiecirkel. Ja. För att kunna räkna så måste man lära sig matematikens grunder. Eller hur? För att kunna analysera det här samhället man lever i så måste man lära sig grunderna för den typen av analys. Alltså, till skolbänken. Sen startade vi 94 då före valet. Stödstrumpen här igen, eftersom vi hade fått en backlash över 80-talet.
Och då satte vi upp en annan paroll, hela lönen, halva makten. Och det tvingade partierna att införa varannan damernas, om ni minns, för att de blev rädda. Det är ju mera ord än handling bakom de orden när partierna säger sig vara feministiska ofta. Men ordens makt ska man inte förakta. Men vi måste fortsätta kämpa för att påminna om att orden och löftena också kräver handling för att inte urholkas. I dagens mångkulturella samhälle, där mer än 17% av alla svenskar är födda utomlands, och där inte räknar med dem som har utländska föräldrar, och har kommit vandrande som mina föräldrar en gång till Stockholms förorter, där möter vi just de här frågorna, hederskulturen, machokulturen, familjekulturen. Och kan jag dra en sista personlig liten parallell till min egen historia för att belysa just den här kulturella skillnaden, så får ni korrigera mig om det. Och det är naturligtvis en liten subjektiv upplevelse, men det kan visa på tendenserna som fanns då och som kanske finns nu på ett annat sätt. När jag var 1965, utan att då vare sig ha man eller stadigt sällskap, åkte hem till mamma och pappa och berättade att jag var gravid, så sa de genast, jag var trevlig, vad kul! Det tar vi en sup på! De frågade aldrig vem fadern var. Jag fick aldrig stöd. Men detta, och det är viktigt i det här sammanhanget, skulle inte ha gått i borgerligheten då. Det var borgerlighetens flickor som i hemlighet, utan familjens kunskap, drog till Polen för att få abort. Och kanske kan man se heders- och machokulturen i invandrarkulturerna idag som en parallell till borgerlighetens kultur, eller snarare regler, lagar i 50- och 60-talets Sverige. Idag präglas den allmänna inställningen till de här frågorna mer av det som mina föräldrar i praktiken visade sig värda om, som än inte i tal. För man talade inte om saker. Man gjorde, man handlade, man ställde upp. Det fanns tillit, det fanns trygghet. Det måste vi skapa på nytt, varje dag, i varje ny situation. Och det viktiga då är inte varifrån vi kommer, utan vart vi är på väg. Slut tillsammans, stå för fred, frihet och framtid. Gråt inte, kämpa. Ett annat slagord från åtta tiden. Tack. Jag vill också uttrycka mitt tack som ordförande och göra bara en lilla kommentar att vi har fått en historieberättelse som rör oss alla. Den historieberättelsen måste bli allmän så att svenskar lär sig den historien. Det är ett annat problem i det här perspektivet. Det är att historieberättelsen i den mening, vad vet vi om Sveriges historia under den här perioden, så finns den här som en visats. Den är inte en av de absolut grundläggande faktorerna i samhällsförändringen. Och då är kopplingen till det nya tillstånd där vi skapar historiet genom att rikta in oss mot framtiden, den är en del av detsamma. Nu har vi då en deltagare som inte finns i det förannonserade programmet, nämligen Katrin Pajkon, som finns här med och som då har romsk bakgrund. Och kan du förhålla dig till vad du vill ur pjäsen eller det som har sagts här? Absolut. Tack att jag får möjligheten att få vara här. Är det någonting väldigt viktigt för mig? Jag är en av de här 13 berättelserna som man precis läst upp. Det var så gripande när man fick höra er hur ni berättade det här. Alltså det var någonting väldigt otroligt. Så ja, jag kommer att ta kontakt med er så att ni kommer också till våra föreningar och läser upp de här berättelserna. Jag är ordförande för Nytänkande romska kvinnor i Sverige.
Och många så här förklarar typ, men vad är det du gör då? Mm. Och då har jag lärt mig i Sverige att man ska vara duktig med synonymer. Det låter faktiskt lite lustigt. För när man berättar till myndigheterna, till regeringen, då kan man säga hedersproblematik. Men inom den romska gruppen så måste man hitta andra ord. Ja, men vi jobbar med jämställdhet, vi jobbar med kvinnor, vi jobbar att de ska bli starka. Hur då starka? Ja, ni vet. Att lyfta upp mattan för att kunna dammsuga bättre. Och att vi ska kunna servera mycket bättre och vi ska ge styrka så att vi ska vara pigga. Och sen när jag kommer till regeringen så berättar jag hur svaga de här kvinnorna är egentligen. Men vad jag är väldigt tacksam är när jag arbetar med de här romska kvinnorna, det är att deras barn är också involverade i det här. Jag brukar ofta, ja, vi kan fråga Amine, jag har blivit bjuden till riksdagen så jag har alltid försökt att få med ett barn som är i liksom lite lägre åldrar, som möter heder, kultur och problematik. Eftersom de vittnar hur deras mammor och systrar blir bemötna. Hur gör vi med de här pojkarna? De lever upp med det här. De blir ju intränade, uppvuxna. Det här är din roll. Det här ska du göra. Det här förväntas. Och hur ska vi bryta mönster? Det är så pass viktigt i vårt arbete, inte bara i mitt arbete, men i allas arbete. Vi måste involvera barnen mycket mera för att kunna bryta den här strukturen. Men det ska bara vara så. Det är inte sant. Du behöver inte vara så. Du kan ha din identitet. Du kan ha din modersmål. Du kan vara den du är. Men du har den vilja. Du kan göra ett val. Det är det som är så viktigt. Idag skulle jag ta med mig. Hon ser oss. Det är viktigt att pojkarna ser oss. Att vi är starka kvinnor. Att vi kan göra ett val. Vi kan göra en revolution emot sig själva, emot sin familj, mot hela släkten. Men vi måste gå vidare. Vi måste nå våra barn som vi lever med. För de är de absolut viktigaste. Vi pratar här i panelen. Hur gör vi med den nästkommande generationen? Vi pratar, vi föreläser, vi arbetar emot det här, att den här formen. Men de växer ju upp fortfarande i den här miljön. Att det ska bara vara så. Gör vi då en förändring? Mina kära systrar och bröder. Vi måste tillsammans vara starka. Och tillsammans måste vi påverka våra barn. Och visa dem den rätta vägen till ett fritt barn. Vi har, om min klocka går rätt, 11 minuter till nästa punkt på dagordningen. Jag ställer frågan direkt, kommentarer på det här slaget, annars har jag en fråga. Egentligen jag tänkte eftersom det tiden är knapp och Heide och att de kommer redan nu. Så kommer in för att det är till, jag tror att det är bra att ge tiden till er. Ja, men det gör vi så, det gör vi så. Det är mitt försök. Ja. Ja. Heide. Kristina, först. Okej. Okay. Jag kan inte kort, jag använda tiden för att fortsätta, men jag kanske kan säga något om texten. Jag tycker att den är så viktig för att den, ska man säga, det här är diskussioner som förs i olika rum med väldigt olika utgångspunkter, precis som vi har hört här, det finns anklagelser om rasism och hedersrelaterat våld.
det finns en diskussion som idén gestaltas fantastiskt om den svenska historien, den här monokulturen. Och det här är ju diskussioner som är ganska separerade från varandra i olika rum. Jag tycker att det som teatern gör, och som ni gör, det är att skapa ett rum där de här sakerna får existera samtidigt. Och det bryter ner barriärer. Och det gör att det börjar flöda mellan de här rummen, så det du berättar om börjar flöda till det som är rent. Och det är det, tycker jag, det här flödet och det här rummet som vi håller på att etablera nu. Och även den här diskussionen är ju precis ett sådant flöde. Där det alltid kanske inte exakt passar ihop med varandra, men det bygger ändå ett pussel. Så det är egentligen bara det jag vill lägga in i diskussionen. Jag tycker det är så fantastiskt, och jag tycker att vi gör det här tillsammans, och att alla som är här ska se. Ni som inte har varit inblandade i den här processen, inte har varit med på de här mötena som vi har haft. Att se er som ambassadörer för att utveckla det här rummet, för det här är verkligen någonting som är i en process. Att ta tag i det här. Kan jag hjälpa till? Kan jag etablera ett annat fysiskt rum där vi kan göra det här en gång till? I en skola eller på ett fysiskt år? Det känns ju jätteviktigt, för det finns en sån kraft i det här. Så att jag tror inte att jag behöver... Ja, men resten av minuterna, det sätter jag mig. Tack så mycket. Tack. Jag vill tacka alla som deltagit i panelen. Det visar att det finns så många kvinnor från olika grupper som har kommit fram. Det går med den här diskussionerna och den här kampen för nästan 30 år sedan när jag först kom till Sverige. Det finns en grupp kvinnor i resten av världen som också är feminister och kämpar emot de förtrycket som finns i deras bakgrund i resten av världen. Men som jag har sagt många, många gånger, jag kan prata så lätt med dig från grupp 8, men inte så lätt idén av att kämpa emot de förtryck som finns inom den så kallade invandrarsamhälle, den viftas bort med ordet rasism. Att om man attackerar de här idéerna, inte människor, utan de här idéerna som håller kvinnorna i kärlek, det är rasism. Det betraktas som rasism. Man respekterar inte andra människors kultur. Jag kommer ihåg att för många år sedan, jag kommer inte ihåg när det var, Göran Persson hade börjat, det var han som hade bjudit alla politiker från hela Europa för att diskutera Sveriges rasistiska bakgrund under andra världskrigets tid och senare. Och det hette för konferensen om tolerans. Och Arne, som inte var min man då, låt mig vara en del av en panel med deltagare från Storbritannien, från Frankrike överallt. Och det var den tyska utrikesministern som sa att det enda som vi ska vara otoleranta mot, det är otolerans själv. Och jag frågade honom om det var inte en liten somalisk tjej som blir könsstympad, utan min egen dotter, ska det fortfarande vara tolerant mot den. Eftersom det är en sorts rasism som uttalar sig inte direkt, att de värderingar som är bra för mig behöver inte vara bra för alla. Eller att vi ska betrakta dem som en grupp och de ska lösa sina egna problem. Som om det inte är ett samhällsproblem. Det är deras problem. Och på det sättet vill jag bara vara tacksam mot Aminas organisation, som inte är bara en invandrarkvinnoorganisation. Det är en organisation för unga kvinnor och unga män också, som bryr sig om sådant. Det var allt jag vill säga. Bygger på en iakttagelse som jag gör här, nämligen att ett starkt inslag, en krydda i det som i panelen har kommit med, är humor och självironi. För jag skulle säga att
förtryckta grupper som använder sig av kvinnor historiskt sett, det är ett av de effektivaste vapen mot förtryck som finns. Därför att man distanserar sig, man frilägger sig så här det absurda i makt och maktägandes påsör och deras krav på att bli tagna på allvar. Och jag tycker just att den här humoraspekten har också varit en väldigt del av kvinnokulturen. Och den är så att säga någonting som man ska återhört hjälpas åt med. Och där ingår också, vilket jag måste säga man ska göra en personlig iakttagelse, skillnaden mellan män och kvinnor som jag vet, som är att kvinnor ofta har lättare med självinni än vad åtminstone maktägande män har. Nu skulle jag vilja fråga er, hur gör man den här, alltså om man nu, precis som Kristina poängterar här, varken hora eller kuva egentligen är, den spänner över hela livet när det är så att säga inte bara, eller varken en invandrarorganisation eller en specifik frågeorganisation, utan den är en organisation som just har nätverksidén inbyggd i sig. Hur går man vidare med det här? Vad är det för, vad kan man göra för att få den politiska nivån som Irene talar om här att bry sig om de här frågeställningarna? Ja, om jag får börja, det finns jättemånga andra som också tillhör varken hora eller kuva tillhör pjäsen som skulle säga alla. Men jag tänker på att sommarens debatt som de flesta känner till tror jag det är bara en början på att här helt enkelt öppna mångas öron och ögon för att det är faktiskt berör oss om människorna i förorter, de är starka eller är de utsatta, är de med eller inte med, så berör oss alla och därför är det viktigt och därför både borgerliga socialistiska skribenter, debattörer, det har liksom rört lite grann i det här och jag tror att den här, det är också varken hora eller kuva som skrev, okej jag är ordförande men det är faktiskt det jag står för, det är varken hora eller kuvas organisation som står bakom detta. Det må vara några inte håller med, men då tror jag att majoriteten av det svenska samhället håller med om att det finns strukturer, det måste vi göra någonting nu tillsammans och inte invandrarna för sig och svenskarna för sig, för att det kommer vi ingen vart. Det här historien visat att det har blivit mer det här socialturism som Göran Persson kallade 95, som ni kommer ihåg, 94-95, så är det inte, det är bara ett slag mot många kvinnors och unga flickor och unga killars ansikte och därför är det bra att helt enkelt göra det här till någonting som precis Irene och Katja och alla avslutade att tillsammans vi ska göra någon. Den romska flickans gifte bort. Det är precis samma som vi möter i skolorna där man är kurdisk, arabisk, turkisk, pakistanier eller indier. Man har faktiskt samma öde. Och det kan vi inte säga mer om att ja, hedersförtryck finns i det svenska samhället. Ja, det är svenska samhället, det är svenska barn enligt mig som drabbas av det. Men inte kanske föda här, men inte för föräldrarna är föda här. De heter Lisa eller Karlsson eller Olsson. De heter Mohammed och Ali och Aisha och Gulza eller Amina. Och det är jätteviktigt att de ungdomarna vet att de är svenskar. Varför ska de utsattas för det? Och vem bryr sig om dem? Ska vi tysta ner dem? Ska vi som skolkurator eller konsument, när konsult eller när ungdomarna kommer och säger att när det är Atta och Mohammed, då är det pappas pizzeria. När det gäller Kalle och Nils och Lisa, då är det KTH. Det ska man rekommendera. Man måste faktiskt se också de här människorna. De kan förkovra sig makt. Det är inte bara pappans pizzeria, även om jag tycker att det är väldigt uppskattat med både pizzeria, taxi och köket. Men varför ska invandrade ungdomar rekommenderas till det här och de andra till KTH och andra skolor? Det är det som det gör ont.
Det är det som jag själv som både arbetare, socialarbetare och feminist och arbetare som ni ser. Man hör detta och man har erfarenhet att ungdomar berättar. Då vet jag att det är inte samma problem som svenska barn på Östermalm möter eller svenska kvinnor. Det som vi möter i förorterna. Och det måste skaka om oss också. För att vi ska bry oss om det, inte minst i maktens centrum, myndigheterna, individer, ja, det är viktigt, men maktens centrum är väldigt viktigt att skaka om, särskilt de rödgröna partierna och feministiska initiativ, för att det är de faktiskt har mer makt i många kommuner nu. Alltså nu vet jag att det är folk här framför mig som gärna vill säga någonting också. Ska vi göra så att vi släpper in några publikfrågor? Ja. Varsågod, du först. Mm.